Men det finns ett fåtal kommuner i landet som tänker annorlunda när det gäller kollektivtrafik. En av dem är Hallstahammar och här är stadsbussarna gratis. Det är fantastiskt. Jag har sagt det så många gånger till alla möjliga människor. Vi har faktiskt haft mycket hjälp för Fredrik. Han kan inte sitta i en bil på grund av hans verk, vet du. Man skulle köpa in nya fordon och göra nya tidtabeller och så. Och då såg man också att just den här administrationen kring betalningen, alltså när man ska betala på bussen då, som det var då, den kostar också väldigt mycket. Och då bestämde vi oss för att nej, vi ska prova att ha avgiftsfri kollektivtrafik. För det var ju också en miljöaspekt i det här och en serviceaspekt naturligtvis. Så att man börjar ju på prov kan man säga, och det provet blev ju så lyckat så att det har man ju fortsatt med. Den som inte tycker det, han, honom förstår jag inte. Och flytta från Hallstahammar, det är inte aktuellt? Nej, vi har bott här i över 50 år. Så det får de först föra ut oss med fötterna före, som man säger, gör vi vår hus också. Det är allt färre äldre som söker färdtjänst, alltså att kunna sätta sin taxi ensam. För de kan så enkelt kliva på bussen i Hallstahammar. Så att vi ser ju att på färdtjänstsidan så går ju kostnaderna ner tack vare att vi har den här avgiftsfria kollektivtrafiken.